Hejsan! Vi ska nu göra en indelning av rättssystemet. Och det gör vi i två huvudkategorier. Civilrätt och offentlig rätt. Vi kommer exemplifiera det här under lektionens gång. Och jag tänkte att vi ska börja bara med en mer övergripande definition av de här två. Om vi börjar med civilrätten så reglerar det förhållandet mellan medborgare och medborgare, eller medborgargrupper kan man också säga. Personliga och ekonomiska inbördesförhållanden här emellan. Ekonomiska tvister hör hit exempelvis. Vi kommer som sagt att exemplifiera med fler exempel, men ni kommer nog känna att mycket av vi jobbar med inom den här kursen faller inom civilrätten. Ja, jag har gjort en. Ni ser att jag har gjort en horisontell linje här emellan. Alltså medborgare och medborgare på ungefär samma nivå skulle vi kunna tänka oss. Även om det finns stora skillnader i styrkeförhållandet också mellan medborgare och medborgare. Vissa mer juridiskt starka parter, kanske ett stort företag som har mycket pengar att anlita juridisk hjälp och så här. Så att det är inte alltid att de här är på jämn nivå. Men jämför vi med offentligrätten, där jag har gjort istället en vertikal indelning, så kan vi känna att när vi pratar om staten och statens olika organ som då utgör det offentliga, därför det heter offentligrätt, då känner vi nästan att här finns ett styrkeförhållande som jämt emot oss medborgare kanske både förpliktigar men också ger vissa rättigheter för staten. Alltså, staten har ett våldsmonopol, säger man exempelvis. Bara staten som får använda våld emot medborgare för att upprätthålla lag och ordning. Där kan man se tydlig sån här styrkeförhållande som skiljer. Men också staten är en jätteapparat givetvis, och ibland kan den enskilda medborgaren kanske känna sig ganska liten gentemot det offentliga. Men det offentliga vet vi har ju också oerhörda skyldigheter gentemot medborgaren, så ibland kanske man skulle kunna vända på den här modellen lite grann. Men ja, jag har valt att göra en skillnad här mellan civilrätten och offentligrätten rent grafiskt också för att illustrera att det finns ett större styrke, alltså skillnader i styrkeförhållandet inom offentligrätten än inom civilrätten. Vad är då offentligrätten? Ja, alltså offentligrätten är relationen inbördes mellan statens olika organ, men framförallt kanske relationen då mellan statens olika organ och medborgaren. Vi kommer exemplifiera mer civilrätt och offentligrätt.